Hej och hjärtligt välkommen till Teknikveckan. Idag ska vi snabbt gå igenom hur vi bygger ihop vår egna externa SSD-hårddisk med hjälp av en SSD-disk och en kabinett. Så vi kastar oss rakt in i det och bygger ihop det här lilla bygget. Det vi först har skaffat är en SSD-disk. Det här är en Samsung 860 Evo SATA-koppling och 6 gigabit per sekund. SSD står ju för Solid State Drive. Det skiljer sig från en mekanisk hårddisk som har rörliga delar. Kabinettet är faktiskt från Deltaco och det här valde vi för att det har USB 3.1 generation 2, en SATA 3.0 och det passar för 2,5 tums hårddiskar eller SSD-diskar då med SATA-koppling. Det vill säga det passar med den SSD-disken som vi köpte. Vi börjar med den här. Och som sagt, den är ganska stilren. Det här är väl det enda som oroar mig lite, att det är någon lampa som kanske lyser. Kan man alltid tejpa över med silvertejp. 2 extra skruvar och en söt liten skruvmejsel. Här har vi en hårddisk, Samsung Solid State Drive. Kan faktiskt inte jättemycket om SSD-diskar, men det var den de rekommenderade på Kjell & Company där jag har köpt det här. Och så här ser den ut. Och här har vi SATA-kopplingen. Så vi börjar väl med att skruva upp de 4 skruvarna här. Tar vi den änden där USB-C-kontakten sitter. Sätter vi en skruv där. Tar vi den. Så här ser kontakten ut när det kommer till kabinettet. Den trycker vi helt enkelt på här. Sådär. Ja, det var väl inte jättemycket svårare än så. Och så skjutsar vi in den där. Ska vi se om vi kan få plats på den igen. Testa att sätta på skruvarna. Där har vi den. Där har vi den. Till den här så fick vi då en USB-C-sladd som jag redan har tagit ut och inspekterat. Så där, då är vi klara med den. Vi ska plocka fram den sladden. Så här ser den ut, eller ser ut. Här har vi 2 stycken USB-C kontakter och det ska vara 3.1 generation 1. Så vi kopplar väl in den här ganska direkt i vår MacBook som har en USB-C-kontakt där. Mycket riktigt så börjar den ju lysa. Det får vi nog tejpa över för det där är inte så snyggt. The disk you inserted was not readable by this computer. Och så här ser det ut när man sätter in hårddisken. Och då tar vi Initialize. Här har vi den externa. Och det vi gör då är att vi erasar den. Vi vill ju köra ett MacOS Extended Journal. Och kan vi döpa den till vad vi vill. Då döper vi den här till 500 SSD. Och den kommer få nummer 1.
och där är den klar. Så nu har den skapat en portion här och den dyker direkt upp här uppe i högra hörnet. Vi kommer även hitta den i Finder. Så här kan vi slänga in allting vi vill. Den kommer dyka upp här. Så där har vi det. En USB-C 3.1 generation 2 hårddisk. Går ner i fickan. Har vi 500 gig på språng. Chassit klarar upp, eller kabinettet klarar upp till 2 terabyte, så har du pengarna att lägga på 2 terabyte SSD-disk och vill ha en extern sådan, så är det bara att tuta och köra. Gillar du det här så tryck prenumerera och ja, du kan gilla videon också om du vill det. Tack för uppmärksamheten. På återseende.